Hej! Mer än var tredje ung kvinna idag uppger att hon har utsatts för ett sexualbrott det senaste året. Nästan en av tio uppger att hon har utsatts för ett försök till eller fullbordad våldtäkt på ett enda år. Under Stefan Löfvens tid som statsminister sa unga kvinnors utsatthet för brott ökat med 370%. Det här är fullständigt oacceptabelt. Samtidigt så begränsas unga kvinnors frihet. 4 av 10 uppger att hon har valt en annan färdväg eller ett annat färdsätt för att undvika risken för att utsättas för brott. Det här är en viktig del av vår tids kvinnokamp. När kvinnor i generationer före oss kämpade för allmän och lika rösträtt, för lika lön, för lika arbete, så har vi idag tvingats backa bandet till så fundamentala frågor som att våga gå hem själv på kvällen också efter mörkrets inbrott, eller att kunna sticka ut och springa även efter jobbet. Det här är en viktig del av vår tids frihetskamp. Vad tycker du? Dela och kommentera gärna.